Sådär, då rullar bandet. Hej och välkommen. Tack. Ska du börja med att presentera dig själv? Ja, jag heter Adam Ringer. Mm. Jag är född 1949. Och medan vi pratar så sitter jag i Warszawa i Polen. Mm. Där jag bor sedan början på 90-talet. Mm. Det vill säga jag bor igen. Ja, igen. Det kan man säga. Innan dess så bodde jag 24 år i Sverige, dit jag kom som flykting 1968 från Polen. Warszawa. Från Warszawa. Ja. Har du haft anledning, ett stickspår, har du haft anledning att ångra ditt beslut att flytta tillbaka med tanke på den politiska utvecklingen i Polen? Jag tänker på antisemitism givetvis och annat. Du vet, Polen är en otrolig blandning av filosemitism och antisemitism. Så okay. Att, och det är ett tillräckligt stort land så att man ska hitta sin egen bubbla där och leva. Okay. Ganska fint. Bra. Ja, det är fint. Så att jag tror att jag gjorde två kloka beslut i mitt liv. Det första var att utvandra och flytta till Sverige 68. Och det andra var att komma tillbaka. Så att... jag vet att det är ovanligt. Det är inte många som... Nej, relativt ovanligt. Ja. Relativt ovanligt. Det finns en liten koloni här. Ja. Även från de som bodde ganska många år i Danmark eller Sverige. Ja. Eller som utvandrade till Israel, till USA och flyttade tillbaka. Ja. Är ni en liten koloni? Håller ni ihop? Ja, nu i pandemin är det ingen som håller ihop, men vi träffades. Men det finns ju många, det finns ju många judar som aldrig utvandrade. Va? Så att, också sant. Och sen finns det så många filosemiter runt omkring. Så att, det är den här närvaro av judisk kulturliv och judisk historia här är... så oerhört starkt. Va? Så. Ja, du tycker om det? Även fast jag tycker, det, tycker mycket. Det är jätteroligt när i riksdagen politiker skriker till varandra om chutzpa och kosher. Och det är liksom en del av vardagen, de där orden. Eller käken flyttar ihop. Alltså det är ju samma gefjute fisch anses vara här. Normal. Eller du kan få även fläskkotlett på judisk vis på restauranger, så att allt möjligt, det är så genomdränkt liksom. Ja. Men en fråga, Adam, hur går det till med fläskkotlett på judiskt vis, vad är det? Ja, fråga inte. Det är från en autentisk meny som jag har sett en gång. Det får man lov att säga. Var ska vi börja någonstans, tycker du? Ja, jag vet inte. Ska vi börja på 1800-talet eller på 1900-talet? Okay. Eller på 1600-talet om du vill så. Ja. Har du släkt så långt tillbaka? Ja, 1695. Wow. Jag har en träd, det är väldigt imponerande. Det är ovanligt. Och det var när någon, alltså det året när någon med namnet Ringer skrevs in i staden Krakow. Ah. Och det var mycket ovanligt för att på den tiden hade judarna inga efternamn. Nej, och därför måste han troligen ha flyttat från Tyskland. Mm. Men sen 1695 har jag ett träd. Vilket är mycket ovanligt. Det, vet det är ovanligt. Men det är... vad hette? Det tycker jag var intressant. Jag har inte riktigt tänkt på det. Du sa att man inte hade några efternamn. Man hette alltså... förnamn, Ben, och så pappans förnamn helt enkelt. Exakt. Som Anders Andersson lite grann. Ja, just det. Och då var det sen när det blev, när städerna började växa och den österrikiska administrationen inte kunde få reda på vilka judar som var
son till vem som man introducerade, tvångsintroducerade efternamnen. Och det så gjorde man i den tyska delen. För Polen var ju delat på 1800-talet, existerade inte som ett land. Men vad betyder ringer? Har det någon betydelse? Är det något yrke eller är det bara ett namn? Man vet egentligen inte vad det betyder. Men engelska, det är ju klockringare i kyrkan. Ja, just det. Det var inte det. Det var nog inte det, så vi vet inte riktigt varför. Men vad vi vet så i Krakow innan kriget var ungefär 100 familjer med detta namn som levde. Som var släkt allihopa? Nej, de måste ha varit släkt på något sätt. Ja, men, på en eller andra. All right, jag tycker vi hoppar till dina föräldrar från 1600-talet. Vi snabbspolar lite. Och vad kan du berätta om dina föräldrar? Vad hette de och när föddes de? De hade då... Okej, jag kanske ska börja så här som folk blir alltid chockade. Jag säger att min mor var född i Auschwitz. Ja, och svenskt. Han var född i den staden. Det Auschwitz, eller som det hette på polska, Auschwitz, eller Auschwitz in jiddisch. Och det var ungefär 30 år innan. Det var 30 år innan Auschwitz blev världsbekant. Mm-hmm. Och det var en liten stad på ungefär 15 000 invånare. Varav 10 000 det var judar. Det var judarna innan kriget i Polen, det var 10% av befolkningen. Aha. Det var ungefär som afroamerikaner i USA. Så det var en mycket betydande del. Men om man tittar på städernas befolkning, och judarna var ju städernas folk, så var det 30% av städernas befolkning var judisk. Och tittar man, lägger man till att i västra Polen, dåtidens västra Polen fanns, och i norra fanns nästan inga judar. Så genomsnitt för en stad i Polen 40% det var judisk befolkning. Så min mamma föddes i en små stad som heter då Auschwitz. I en otrolig fattig familj. Hennes pappa dog när hon var 2 år. Det var 8 barn från 2 olika äktenskap. Och hennes mamma, hon var handlare i korta varor, som det heter. Hon gick med 2 väskor, med skosnäre och liknande, in till de byarna runt om och sålde. Gårdfarehandlare sa man i Sverige. Det kan man säga. Då var man fattig. Ja, då var man fattig. Min mamma brukade säga att det fanns mer barn än skor. Och då, vad heter mamma? Och när är hon född? Billbiger hette hon. Ha? Bilha Silbiger. Jaha. Bilha. Det var väldigt konstigt för att de hade alla flera namn. Jaha. Hon hade med sig under hela livet hade hon med sig sina skolbetyg. Ja. Jag nu lämnade det till museum som judiska museum i Auschwitz. Alltså, det har ingenting med läger att göra. Det finns ett speciellt museum för Auschwitz-judar, de som bodde där. Ja, precis. Det är också ett typiskt initiativ underifrån av en ingenjör som från en stad, en polack, alltså inte jude, som blev intresserad av judiska frågor, lyckades få en gammal synagoga. Det fanns ju för de där 10 000 judar, de hade 30 olika synagogor och shul, som det heter, mindre synagogor. Det var väl bönerum också, det var väl Men det är en synagoga. Men också synagoga. Och han öppnade där en museum. Ja. Numera är det en del av amerikansk, det här New York, nu kommer det är inte...
Ja, en judisk museum i New York, men från början han startade det. Ja, och finns din mammas betyg där i det museet alltså? Du har det var jag som lämnade. Ja, jag förstår. Hon hade det med sig hela sitt liv. Alltså. Varför? Varför hade hon med sig det? Fråga inte mig, jag vet. Jag hann aldrig... Jo, jag frågar dig. Jag vet inte varför, men hon hade det med sig, sina skolbetyg. Alltid. Då. Och där... var hennes namn Berta, så vilket jag aldrig har hört. Alltså. Så hon hade ett annat namn. Va? Ja, men det var väl polskt, va, Berta? Nej, det var tysk snarare. Kom ihåg, när hon föddes 1912. Mm. Då hon föddes i Österrike-Ungern. Mm. Polen fanns inte då. Polen återuppstår 1918. Ah. Och hennes första språk var naturligtvis jiddisch. Och den här lilla befolkningen på 10 000, de hade en egen teater. Det fanns tre sportklubbar med varsin fotbollssektion. Alla var 10 politiska partier. Judiska politiska partier var aktiva i den här lilla staden. Varje politisk parti hade sin... ungdomsförbund och kvinnoförbund. Ja, såklart. Vad var det för en av bunt eller vad var det för allt något? Möjligt. Allt från sionister, flera olika sorters sionister, från vänster till höger. Agudat, det vill säga traditionell, olika bunt fanns också, men bunt var aldrig stark i Galicien. Nej, den här delen bund var relativt svag. Men Hashomer Hatzair var mycket... Och det var, hon blev medlem mycket snabbt i Hashomer Hatzair. Och det är det sionist, är det vänstersionister eller vad är det för en? Nej, det är extremt radikal sionistisk organisation som försökte vara medlem senare i... kommunistisk international, men den antogs inte för att det ansågs vara nationalistisk. Just det. Men den blev aldrig medlem. Nej. Så de var kommunister i princip? Kan man de säga. Var senare. Först var de, det var så de träffades. Ja. De träffades i Hashomer Hatzair. Mamma och pappa? Just det, men från olika städer. Därför att min mamma lämnade... Hon lämnade familjen och hon lämnade staden när hon var 15 år gammal. Oj, när hon gick. På grund av fattigdom? Det var normalt? Det var normalt för fattiga. Ja, för det fattiga. En mån mindre att... att så vad beger hon sig då, stackars till mamma? Till metropolen, till Krakow. Till Krakow. Som ligger, vad är det, 8-9 mil därifrån. Hennes äldre syster redan. Är det norrut va? Krakow. Det ligger mer österut. Sydöst. Jaha, var inte en siffra rätt. Men det är 8 mil. Alltså det, ja, det är nära. Avstånd. Så hon hade sin syster redan. Aha. Det var lätt för henne. Ja, och vad gör hon i Krakow, 15 år gammal? Ja, hon stannade där. Hon hade sin organisation, Hashomer Hatzair, som säkert tog hand om henne. Och hon gick, hon lärde sig ett yrke, skräddaryrke. Hon lärde sig. Och hon inga flera studier för henne, utan det var att sätta igång och jobba. Efter kriget, hon fick studenten och tog akademiska studier. Det var mycket senare. Och hur träffas mamma och pappa? Vet du någonting om det? Ja, de träffas i Hashomer Hatzair. Alltså. Jag förstår, men hur? I organisationen. Där, var? Nej sådana detaljer vet jag inte. Men de... Men hur gamla är de när de träffas? De måste vara mycket unga. Tonåringar skulle jag säga. Men de kommer från två fullständigt olika världar. Va? Fullständigt olika. Nämligen? Han kommer från en väletablerad medelklassfamilj. Hans pappa är en känd köpman i staden. Specialiserad i papper och kontorsvaror.
Han har agentur för Pelikan. Pennorna. Pennorna. Så han är mycket väletablerad. Han försörjer, just då är Krakow de där målare. Vi pratar om 20-30-talet. I Krakow är det en mycket stark, även tidigare, sekelskiftet, 18-1900-talet. I Krakow finns det massor med väldigt kända målare. Det är liksom guldtiden, guldåldern för målare. Och alla dessa målare är otroligt fattiga. Ja. Och då gör man deal. Vi pratar om konstnärer alltså, inte plankmålare. Konstnärer i Polens historia. Ja, jag förstår. De lever där. Om man gör en deal, de får färger och de får, vad kallas det på svenska? Dukar. Ja, målar dukar och istället så målar de familjemedlemmar. Gör porträtt. Gör porträtt för köpmans döttrar. Så att det är den typen. Så, det intressanta är att de bor, som man säger i Krakow, på andra sidan Dieselgatan. Och på ena sidan finns det judiska stadsdelen som heter Kazimierz. Där jiddisch är dominerande. Men så fort man blir lite mer välbärgad så flyttar man därifrån. Och man flyttar över på andra sidan gatan. Och då blir det en annan värld. Min pappa kan inte jiddisch. Fast jiddisch är huvudspråket 200 meter därifrån. Det är liksom för att visa hur olika världar. Det går, gatan det delar går upp. Gatan och den är en mur. Den är en osynlig mur. Så de välbärgade judarna, de pratar. På andras. För att göra livet ännu mer komplicerat. Så deras hemmaspråk är tyska. Det är ju en del av Österrike-Ungern. I hemma hänger en porträtt av Franz Josef, den österrikiska kejsaren. Han som gav judarna medborgerliga rättigheter. Så att, pappa har fyra syskon. Och de, har du sagt vad pappa heter? Jag tror inte det. Ringer. Haskell är hans hemnamn. Haskell, ja. Är det Haskell på jiddisch eller vad är det? Haskell. Nej. Är det ett polsk namn, tysk namn? Det är jiddisch. Det är jiddisch. Ja, det är jiddisch. Absolut, absolut jiddisch. Så han heter Haskell Ringer, okej. Okay. Haskell Ringer, ja. Och han har fyra syskon. Ja. Och syskonen, han är näst yngst. Men syskonen går i polska skolor redan. Så att syskonens språk är polska. Ja. Men så fort pappa går in i Hashomer Hatzair så han lär sig jiddisch. Så han kan jiddisch från ungdomsorganisationen. Det är, och det är klart, från tyska till jiddisch är inte så, det är inte så stort så steg. Nej, inte så långt. Men det, däremellan finns det polska också. Ja, just det. Men jag blir nyfiken på en detalj här. Du säger, pappa gifter ju ner sig socialt, mamma gifter upp sig. Vad tyckte pappas föräldrar om det här? Han gifter ju ner sig rätt så rejält. Ja, men hade ännu, de någon syn? Ännu värre, nämligen. Ännu värre, han gifte sig till extremvänster. Och han blev extremvänster. Han blev det. Han var inte det från början. Nej, men Hashomer Hatzair, det var ju extremvänster. Det var, man kan säga, att kommunistisk, sionistisk organisation. Ja. Men vilket var värst för dina farföräldrar? Jag kan berätta. Om jag ställer frågan lite på ett annat sätt. Va? Ja, ställer din fråga. Ja.
Därför att alla fyra syskon till pappa var ju politiskt aktiva. Och varenda en var aktiv i en politiskt aktiv i en annan olika, ja. Just det. Ja. Hans äldsta bror var sionist. De kallades för reguljära sionister, det vill säga mainstream. Ja, i mitten. Hans yngsta syster var Paolae Sion vänster, det vill säga vänstersionister. Ja. Och båda två, äldsta brodern, utvandrade till Palestina i början på 30-talet redan. Ja. Okay. Och den yngsta syster som var 16 år, hon utvandrade till Palestina 1936. Så då förlorade min ortodoxe farfar redan två barn. Och redan detta var ju skam, fruktansvärt. För de ortodoxa var ju mycket antisionistiska. Ja, inte alla, men vissa. Men mainstream, det var absolut, absolut. Det var drömmar, det var absurd. Messias har inte kommit. Nej, så just det. Vad är det ni håller på och vidare. Ingen av de fyra syskonen var religiös. De har alla lämnat religionen. Och min pappa... Så han gjorde tre brott kan man säga, pappa. Han lämnade ortodoxin, han blev kommunist och han gifte sig under sin ekonomiska nivå så att säga. Och han var väldigt aggressiv som alla dem. Så till exempel, han berättade för mig att på Yom Kippur, de där unga pojkarna från Hashomer Hasair ställde sig utanför synagoga. Hade långa fläskkorvar och åt när judarna lämnade synagogan. Och då sa jag till honom, varför gjorde ni det? Ja. Då sa han, för att väcka dem från medeltiden. Ja, det är rätt så militant får man säga. Mycket militant. Sen arresterade han, har ju suttit flera år i fängelse sen när han blev kommunist. Ja. Och varje första maj så arresterades han. Och jag fick höra det, inte från honom utan från hans yngsta syster som jag träffade på 90-talet sen. Ja. Hon berättade att i tidningar stod det att sonen till en känd köpman blev arresterad före första, blev arresterad igen för samhällsomstörtande verksamhet. Hon berättade att farfar var övertygad om att det var hans konkurrenter inom pappers- och kontorshandel. Såg till att man skulle sätta sådana annonser. Så att den här brytningen så att säga. Ja. Blev det en brytning? Nej, absolut inte. Därför att pappa jobbade hos sin far. Ja, ja. Så Trots det. Och vad min moster berättade att ofta min farmor gick och kom med mat till fängelse till min far. Ja. Eller mutade. En gång så råkade han för... Han blev nämligen arresterad under sin värnplikt i armén för kommunistisk propaganda. Och det var mycket seriöst. Det är allvarligt. Det var mycket seriöst. Normalt, kommunistpartiet var ju illegal och förföljdes. Mm. Så normalt fick man 3 år första gången, sen fick man 7 års fängelse för andra gången. Mm. Men det här att hamna för kommunistisk verksamhet i militären. Mm. Det var mycket allvarligt brott. Ännu värre för statssäkerheten och så vidare. Va? Mm. Och då hävdade hon att min far mutade både domaren och åklagaren.
Så de lät min pappa, under förutsättning att pappa skulle lämna landet, fick han lämna fängelse. Det sådana deal gjorde man ganska ofta. Ja, ja. Du utvandrar och vi dömer inte. Ja, då är vi av med problemet. Ja, vi är av med problemet. Men ja. han flyttade då till utomlands, det vill säga till staden Gdansk eller Danzig som det heter. Aha. Det var ju fristad, va? Just det. Det var inte och så långt. Det var inte så långt. Och sen blev det amnesti. Ja. Och då flyttade han ett år senare. Han flyttade tillbaka. Ja. Men jag är nyfiken på dina farföräldrar och din mamma. Hur kom de överens då? Inte så bra vad jag förstår. Nej. Hon var tolererat. Inte mer. Nej, men generellt, och här har du holocaust alltså, här har du holocaustfenomen. Generellt kan man säga att de berättade inte för mig om sitt hem. Jag var med min... Men vad har det med holocaust att göra? Det förstår jag inte. Det är enorm syndrom som jag ser. Alla mina vänner, alla böcker jag läser, ja, är att folk berättade inte. Överhuvudtaget inte berätta. Jag kan ge dig ett exempel. Jag var med, efter kriget så kom mina föräldrar och bodde i Warszawa. Jag var född i Warszawa. Uh-huh. Men vi var tillsammans i Krakow minst 10 gånger tillsammans med far. Det föll dem aldrig in att ta mig och visa, här bodde farfar, nej, här fanns det affären, här nej, bodde vi, de var gifta innan kriget. Ja, ja. Det var liksom helt borta och praktiskt taget alla familjer, i alla fall de som stannade efter kriget. Och det, historien upprepas, jag har läst så många intervjuböcker och så vidare. Ja, ja. Att man blankade, hette det svenska... Ja. Ja, blackout alltså, jag vet inte. Ja, men det var någonting som man talade inte om, va? Nej, jag förstår. Och det var liksom väldigt... Och de dog ju tidigt och jag var för ung för att fråga ut dem. Ja. Innan vi kommer till din... att du föds och sådär, 49. Lite kort bara, vad kan du berätta om kriget? Även om de inte har berättat så mycket för dig så kanske... Om kriget berättade de. Om kriget berättar de. Ja. Vad de inte berättade var om familjehem och hur det var innan. Mm. Min mor berättade liksom det att hon flyttade från Auschwitz till Krakow, hängde ihop med hennes avsky för städtmentaliteten. Det var ju typisk... Ja, det var en by, ja visst, det är klart. Hon berättade om kontrollen. Mm, när hon gick på gatan så kom äldre judar och sa, hur klär du dig? Hur du, det är inte proper, hur man hela tiden liksom... hon berättade att hon kvävdes i det här. Så den här flytten till en stor stad, i Krakow bodde 60 000 judar. Ja. Man kan väl säga med ett modernt ord skulle man ha kallat det för hederskultur kanske. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Det var liksom mönster. Vad som var anständigt. Liksom. Just det. Och hon alltid, även hennes syster som överlevde, som levde mycket längre. Och vi försökte intervjua henne. Ja. Och hon liksom säger, hemskt. Det var hemskt. Det var den här äldre systern som flyttade innan henne. Ja, till Krakow, ja. Det är väldigt ofta att man liksom likt Chagall lovprisar Stettl. Just det. Eller som en känd polsk poet var, att det var ett ställe där urmakaren var en filosof. Ja. Det kanske stämmer. Ja. Men samtidigt den här atmosfären. Fast det är liksom... Sen den mjukades upp väldigt mycket på 30-talet så att säga. Mm. För det var ju, 30-talet var ju desperation. Ja. Den antisemitismen i Polen växer. Mm. Hitler tar makten i Tyskland. Stalin brer ut sig i Ester. Ester, ja.
Man kan alla, alla möjligheter att utvandra stängs. USA stänger sina gränser. Man kan säga att man fick annat att fundera på än hur flickorna gick klädda. Exakt, och samtidigt de där flickorna, det är en enorm rörelse av en, vad ska jag säga, inte en sekularisering. Va? Just det. En enorm, det är liksom den bilden, du frågade om bund. Jag kan säga de två största judiska städer. Och efter New York, den näst största i världen, Warszawa och staden Lodz, som man säger. Eller Lodz. I Polen bodde 350 000, i Warszawa. I de sista valen, 1938, det är till statsfullmäktige, här vinner bund. I Warszawa och i Łódź. Och det visar hur enorm radikalisering av befolkningen. Från hur de traditionella partierna förlorar makt över judarna. Hur desperationen driver speciellt ungdomen men även äldre va, till någon slags radikalisering. Just det. Man längtar efter något nytt och modernt. Och samtidigt sionisterna som var de dominerade till exempel i Krakow, de förlorar inflytande därför att det finns ingenstans att åka. Palestina är stängt av engelsmännen och det är liksom antisemitismen blir närvarande i form av nya lagar, till exempel att man måste ha stängt affärer på söndag. Va? Så det. Men vi återvänder till din historia. Vi återvänder till dina föräldrar och vad som händer under kriget. Under kriget, i 6 månader innan kriget föds min äldre syster. Aha, 39. 39 i mars 39. Mm. Och när kriget bryter ut... Vad heter hon? Ada. Det är hennes hette. Hon dog. Mm, okay. Hennes judiska namn var Hadassa. Hennes polska namn var Ada. Mm. Hon dog i Stockholm för ett antal år sedan. Mm, okay. Hon föds. Och några dagar innan kriget bryter ut, min pappa mobiliseras i polsk armé. Mm. Men de är tillräckligt kloka så att de hämtar mormor från Auschwitz. Och min mamma, hennes syster med en dotter, min mamma med dotter, de tar tåget österut. Ja, de flyr. De flyr. Den 30 augusti tror jag. Kriget bryter ut den... Dagen därpå? Ja, 2 dagar. Sånt här. Ja, 2 dagar kanske. Helt otroligt. Det är en av de sista tågen som går. Alltså. Mm. Och var hamnar de? De hamnar i Lvov, i östra Polen. Mm. Men plötsligt, den 17 september, blir de en del av Sovjetunionen. Där spekar Ribbentrop-Molotov-pakten och delningen av Polen. 17 september, mitt i kriget, Stalins armé går in i östra Polen och ansluter det till Sovjetunionen. Så min mamma, och syster... vaknar det 18 eller 19 september och det är rädda armén står på gatan. Ja. Är det då det namnet ändras till Lviv? Lviv är ukrainsk namn. Det är ukrainska, okej. Lemberg. Det är det tyska, Lemberg. Ja. Men Lvov alltså. Är polsk namn. Så men det är också rysk. Det hette samma sak när ryssarna tog över. Ja, de ändrade tror jag från Lvov till Lviv. Min pappa är mobiliserad till armén.
Men tyskarnas framväxt är så stark så att han hinner aldrig komma till sin. Som miljoner andra soldater, de hinner inte komma. Han får vänta ett tag, Adam. Var han inte med på tåget och flyga? Nej. Han var inkallad. Han var inkallad. Ah, ja, okej. Okay. Mm. Han var inkallad, men han hade, det berättade han, att han hade tre punkter. Första, option one, option two, option three. Aha. Och redan dagen ett har tyskarna tagit alla options. Och den här framväxten, det var blitzkrig. Ja, det gick undan. Och den tyska armén, han hamnar i de där miljoners alla vägar var ju överfyllda med flyktingar. Ja. Och alla flyttar österut, ut från fronten. Ja. Det var ju också en del att de inte kunde förflytta sig, armén, för alla vägar var blockerade. Ingen förutsågde. Och han tar sig över, jag vet inte exakt när. Men han hamnar av en slump i Lviv, Lemberg. Och han träffar mamma på gatan. Av en tillfällighet? Av en fullständig tillfällighet. Romantiskt. Mycket romantisk. romantisk, och de stannar. Ja. I Lvov, tills det blir utvisningar från staden. Aha. Stalin tyckte inte om de där flyktingar som kom från väst. Nej. Och det blir tvångsförflyttningar inåt Sovjet. Ja. De är lyckliga att inte hamna i Sibirien. Nej. Man förflyttar ungefär 3 miljoner polska medborgare, alltså in i EU. De hamnar i Uzbekistan. Ja. Tillsammans med systern. Det är ju hela familjen. Mormor är också med. Min mormor är också med. Och bebisen förstås, och barnet. Hela konkarongen. Och det var ungefär flera veckors resa. I såna här boskapsvagnar, men de var inte stängda. Det är inte holocaust. Nej. Det är inga transporter till Treblinka. Nej. Eller Auschwitz. Nej. Utan de stannade på varje station och kunde få sig varmt vatten. Ja. Kokande vatten. Sen stannar tåget mitt i steppen. Ja. Alla ut. Här ska ni leva. Okej. Okay. Så ungefär så var. Och tågen var överfyllda med polska flyktingar, både polacker och judar. Uh-huh. Allting ihop blandat. Uh-huh. Så de är lyckliga nog att inte hamna i någon fängelse. Uh-huh. De är lyckliga nog att inte hamna i Sibirien, men de hamnar i steppen utan så mycket som en spade. För att bygga det här huset. Jag kan bara nämna att de håller tyst om sin medlemskap i Polska kommunistpartiet. Uh-huh. Vilket en del av folk kan tycka är väldigt konstigt. Men Polska kommunistpartiet upplöses av Stalin 1938. Det var väldigt smart, för de råkade ofta illa ut och dödades. De råkade mycket illa ut. Hela ledningen avrättas. Ja, ja. Och det är ett förstod de det? Att de skulle hålla tyst om de visste det. De visste det. De var inte naiva på det sättet. De var naiva i alla fall efter kriget visade sig. Ja. Okej. Okay. Men i den situationen var de inte naiva. Jag tror att inte att de var ensamma. Det fanns väldigt många. Ah. Säkert de. Så man diskuterar lite hur man skulle. De har diskuterat som man håller tyst om. Mm. Så att de som var dumma nog att säga, de försvann mycket snabbt. Va? Exakt. Så att de hamnar. Vad lever de av där på steppen? Det låter... Min pappa får jobb. Ja. Efter ett tag. Alltså husen byggde man av torkat kobajs. Koskit, ja. Koskit. Ja. Den här steppen låg nära en lokal kolhas. Alltså. Ja. Men de togs inte in i
Inte? Utan jag fick de inte var jobba. Utanför. Och de, min pappa får jobb som lastbilsförare. Vilket kommer senare sig att visa sig vara redan gammal guldgruva. Men det är lite senare. Men kunde han köra lastbil? Vem frågade? Ja, han kunde köra bil. Men jag har faktiskt hans körkort. Ja. Som han har gjort en uzbekisk... uzbekisk körkort. Ja, fantastiskt. Så att han börjar men kan han försörja hela familjen? De är ju sen, då, fyra sen, vuxna och två 41, barn. Va? När kriget bryter ut. Mellan Tyskland och Tyskland, Sovjet. I juni 41 angriper Hitler Sovjet. Då ändras ju allting också. Såklart. Det vill säga allting blir arbete för fronten. Just det. Mm. Och då han som en lastbilschaufför får köra vete och allting, majs, ja, från kolhoserna, ja, in till Tashkent. Tashkent var huvudstaden där. Där de skulle lastas på tåg och går till fronten. Ja. Och då, det här är rena rama steppen. Det är liksom gräs, oändliga grässlätter. Det finns inga vägar, det finns inga bussar, det finns ingenting. Men 1941 så lättar Stalin lite på det här kolhoshandel. Han blir vän med ryska kyrkan. Det är liksom, han försöker mobilisera... det här till ett nationalistiskt krig mot Tyskland. Mm. Mm. Och det innebär att bönderna kan sälja sina, från sina små plättar som de har, kolhosmedlemmarna. Ja. De kan sälja sina produkter på marknaden. Mm. Och den närmaste marknaden är i Tashkent. Det är bara 4 timmars körning. Och det enda sättet att ta sig till Tashkent är att få lift med lastbilar som går med skärdar till Tashkent. Och då, det berättade pappa, det finns fastställda avgifter, till exempel 6 ägg eller 2 kilo potatis för att få lift. Och lyfta, aha, så det var bestämt. Det var en taxa. Med tiden skapades någon slags marknadspris, kan man säga, för lyft. Va? Och du kan föreställa dig i den här hungers 6 ägg. Det var en förmögenhet. Det var lyx. För alla, det var en lyx som man kunde byta till sig enorma saker. Okay. Så min pappa blir den här lastbilsyrket. Blir en guldgruva. Ja. Han kan försörja inte bara sin familj. Nej. Utan också grannar och bekanta som bor i samma kursigt hus. Okay. Ja. Inte bli, men... Men hur går det för din stora syster då, den lilla? Hon var ju bara ett halvår från början. Och hon är tillsammans med dem tills min pappa mobiliseras. Ja. Jag ska bara nämna mormor. Mormor var en mycket religiös judinna. Ja. Som följde med dem. Men plötsligt upptäckte hon att de lurar henne. Att det här mat, att det här kött som hon får, han fick också kött, att det inte kosher. Att de har lurat henne i den här, och hon vägrar att äta och hon svälter ihjäl. Nej. Jo. Bokstavligt talat. Bokstavligen talat, hon vägrar. Hon är kanske också sjuk och gammal. Ja, hur gammal kan hon vara vid den här tiden, tror du? Hon är kanske 65-70 på den tiden. Det är ingen,
Men hennes liv gående med två tunga väskor mellan benen. Hur reagerar mamma på det? De försöker övertala henne och de försöker. Men hon helt enkelt för. Men lastar hon sig själv för det, mamma? Det gjorde hon nog. Men det fanns inte så mycket att göra. Sen, min pappa mobiliseras i en armé som. Det här är en polsk armé. Ja. Det fanns flera olika arméer, men det är en av dem. Flera olika, för det är ju tiden när Stalin är Roosevelt och Churchills bästa vänner. Så det finns en annan armé som där de tar inte in min pappa. Han åker dit för att gå in i armé, men han är för det första jude och de tycker inte om judar. Och de får veta att han är förkrigskommunist. Så han får inte gå in i den armén. Men sen, den här armén går över till Iran och ansluter sig till engelska armén. Och kämpar sen hela vägen upp. Men det är inte min pappa. Min pappa går i en armé som organiseras 1943. Som är under sovjetisk befäl. Och han blir soldat. Han deltar i strider. Han berättade för mig till exempel att de cirka, nu vet jag inte vad det blir på svenska, det är inte bataljon. De är cirka 1000 soldater som får order att gå över floden. En flod. Och de håller gevären ovanför. Och där bland träden sitter tyska skarpskyttar. Och när de kommer över på andra sidan floden är de bara 300. Och floden, de var 1000 innan. De var 1000. Och mitt under är 700 som blir skjutna. Och pappa säger att floden var rädd av blod. Och det är bara liken, bara flöt ner för floden. Men de sovjetiska officerarna, de brydde sig inte så mycket om soldater. De hade många fler soldater än gevär till att börja med. Det är de där kända scener när man attackerar och det springer en del soldater utan vapen. Men de hoppas att de kan vapen från de som där var. Men pappa klarar sig då? Han hör till de han klarar sig tills han blir skadad. Så blir han skadad? Ja, men han blir skadad helt vansinnigt. Han blir skadad genom att en... Hans officerare säger till honom att han ska hoppa ut från ett flygplan. Det är mycket senare. Va? Då är de redan i Polen, armén. Så han är hela tiden till den här fronten. Och de flyger, ett flygplan startar. Om min pappa är med, de ska flytta trupperna och så plötsligt när den startar så kommer officeraren på att han har glömt att säga någonting och säger till min pappa hoppa. Det är på flygplatsen så den är, de är inte flera tusen meter. Men nej. På startbanan så att säga. Där de är redan i luften. Han ska hoppa där. Jaha. Han ska hoppa och lämna ett meddelande som han har glömt. Och du vet, i sovjetiska armén, om de säger hoppa, så du hoppar. Och han berättade sig att han förstod inte att det var från ungefär tredje våningsnivå. Nej. Och han bryter benen, han bryter allting. Och han hamnar på ett sjukhus. Och ligger i 6 månader där. Oj. Och han säger, Gud,
kanske tack vare det så jag överlevde överhuvudtaget. Ja, så kan det ha varit. För hans armén går ända in till Berlin. Ah, okej. Okay. Men då ligger han på sjukhus. Ja, så han... Men vad händer med mamma? Och, mormor har ju dött, sa du. Men mamma och moster och de... Mamma, de har förlorat sin inkomstkälla, som du vet. Ja. Min pappa är inte längre... Nej, så hur klarar de sig? Min mamma tog något jobb och min syster, som är då, vad är hon, 3-4 år. Ja. Hon blir lämnad till barnhem. Aha. Som visserligen läkaren på det här barnhemmet är någon mycket avlägsen släkting till oss. Men det är en regulär uzbekisk barnhem och hon är där. Ja. Jag vet inte hur länge och hon minns inte hur länge, men i alla fall när de kommer sedan till Warszawa efter kriget. Aha. Och hon börjar gå i skolan när alla barn bär i skolan katolsk. Aha. Så hon lägger sig på golvet och börjar be på ett så. Islamskt sätt. Aha. Och det lärde hon sig inne på barnhemmet. På barnhemmet. På barnhemmet i Uzbekistan. Hon blev muslim på kuppen. Ja, alltså i alla fall hon visste hur man, hur man ska be. Men hur återses mamma och pappa igen? Evakueras, hur kallade de det? Eller ja. Repatrieras. Ja, återförs eller någonting sånt. Återförs. Ja. Det var ju miljoner och åters miljoner som flyttade tillbaka. Ja. Och efter kriget man flyttade ju gränsen också. Ja. Så att, men är det här både mamma och moster ihop? Är de fortfarande ihop? Jag tror att min moster tror jag flyttar till Moskva. Ja, ja. För hennes man, han blir senare Polens president. Ja. Han är mycket högt upp. När de, alltså ungefär 43 börjar Stalin återuppbygga Polsk kommunistparti. De börjar tänka vad som ska hända efter kriget. Va? Just det. De planerar. Ja, de börjar planera. Och han, det vill säga min, vad blir han min? Ingift morbror blir han. Morbror kan man. No, han är inte, han är min morbror eller, okej. Okay. Han blir skickad till... Först blir han förföljd, det vill säga han blir skickad till så kallade byggnadsbataljoner och straffbataljoner. Ja, slav. Ja. Mm. Straff, det vill säga man straffar. Mm. Det var de som gick i kriget i första leden, bakom dem gick NKVD. Mm-hmm. Och om de försökte fly så skedde en kabudera. Så antingen blev man skjuten framifrån eller så blev man skjuten bakifrån. Skjuten bakifrån och han deltar i finska kriget. Alltså. Ah, ja. Okay. Men okej, moster hamnar i Moskva. Jag bara försöker bena upp här lite. Det är en stor... Hon hamnar där. I Moskva och hon ansluter. Jag förstår. Jag tror att min mor och min syster är flyttar ensamma. Men hur åter ses mamma och pappa? Mamma besöker pappa på sjukhuset. Hon får veta på något sätt. Du vet att strax efter kriget man började de judiska organisationerna mycket snabbt började organisera sig och då var det att man skulle mycket snabbt skriva vad man gjorde under kriget. Mm. Mm. Och man skapar en central register. Sen finns det Röda Korset också. Mm. Och sen finns det polska myndigheter som... Ja, så det var namnlistor. Det fanns namnlistor. Ja, jag blev helt rörd när jag gick till
judiska arkivet här i början på 2000-talet. Jag tänkte att det kanske finns någonting. Ja. Jag gick in och de plockade på 10 minuter min mammas redogörelse som gjordes 1946. Fantastiskt. Om vad hon gjorde efter kriget. Wow. Och hon besöker min pappa på sjukhuset och berättar att pappa har blivit 35 kilo tyngre. Så hon, tyngre? Aha. Tyngre. Så hon knappt igen, kände igen honom. Nej. Har du kvar den där berättelsen från mamma? Ja, det finns. Jag kommer inte ihåg om jag fotade. Jag fotade den också. Ja. Men det var betydelsefullt. Ja, det var det. Att hennes, jag kände igen hennes, hennes stil. Men en liten sammanfattning om Holocaust i min familj. Ja. Fyra av min pappas syskon överlevde, vilket var alla. Mm. Och det var enormt ovanligt. Enormt ovanligt. Tre Palestina, va? Två. Två? Två Palestina. Ja, pappa vet vi. Och den pappa fjärde. Och hans yngsta, och hans syster, en till, det var en äldre syster, överlevde också i Sovjetunionen. Ja. Men hon direkt efter kriget så utvandrade hon till Palestina, eller hon utvandrade till Tyskland där de där fanns de där läger för DP camps. Ja, just det. Och sen displaced efter, persons. Displaced persons. Hon hamnade där alltså. Hon hamnar efter så kallade Kelce pogromen. Det var efter Kelce pogrom i juli 46. Ja. Så hon packar sina saker och hon sticker. Och sticker dit, sticker till Tyskland och så flyttar de till det nybyggda Israel. 47 eller 48, jag vet inte riktigt. Vet du vilket camp hon var? Ingen aning. Nej. Ingen. Men vad händer med farmor och farfar? Lever de under kriget? Det är en mycket dramatisk historia därför att vi vet en del. Min farfar, som jag sa, var ganska förmögen man. Och han köper sig en flygbiljett från Krakow till Italien. Som skulle gå i slutet på november. Vilket år? Det var 39, det var 39. Fortfarande möjligt. Det var fortfarande möjligt. Jaha. Men ungefär en vecka innan han skulle åka så får han en blödning. Han hade en, vad heter det? Magsår. Ja. Och då får han en blödning och farmor... Vem är det som sufflerar? Det är min fru. Ja, trevligt. Vi tackar för hjälpen. och han... så han kan inte flyga. Nej. Och då... De lyckas byta biljetten till namnet på biljetten till en släkting. Aha. Som flyger till Italien och tar en båt från Italien. Det var fortfarande möjligt. Till Palestina. Ja, och klarar sig. Och klarar sig och anländer till Palestina och träffar där min... farbror de två som hade utvandrat till Palestina. De två. Och han berättar hela historien. Och han berättar också var farfar har gömt sin förmögenhet. Exakt vilken port det är. Hade han grävt ner den eller vad hade han grävt ner den. Men han har inte förväntat sig, antar jag, vad som väntar honom. Nej. Vi har lyckats hitta i arkiv i Krakow när ghetto byggs. Vi har hittat ett brev från honom till de tyska myndigheterna att han kan inte flytta in till ghetto därför att han är så sjuk. Han hade Heine Medina som eller vad kallar polio. Ja.
som ung att han har polio, så det är lika bra att han stannar i sin lägenhet. Tycker han, ja. Tycker han. Han har inte förstått någonting. Nej, inte så. Och det här brevet hittade min kusin i Krakow stadsarkiv. Ja. Och den tyska administrationen skriver nej. Nej. De skriver att de... Nej. Så de hamnar i ghetto. Senare, vad vi förstår, det har vi inte riktigt uppgifter, så hamnar de i Płaszów. Koncentrationsläger helt enkelt. Ja, det var ett judiskt arbetsläger, mycket känt från Schindlers list. Där den här kommandanten Goetz roar sig genom att sitta på balkongen. Ja, skjuta prick. Skjuta på fångar. Sadist. Ja. En riktig sadist. Och därifrån åker de till Belzec utrotningsläger. Ja. Så de överlever inte kriget. Är det här farmor och farfar? Farmor och farfar. Men hur går det för... Mamma hade ju en massa syskon då, om jag minns de rätt. De hade massor med syskon. Hur gick det för dem, de fattiga? De fattiga, faktiskt, min mammas älsklingssyster, hon som var president, hon som blev presidentfru efteråt. Ja, ja, hon som var med. Just det, hon överlevde i Sovjetunionen. Mammas äldsta bror, han flyttade... Innan första världskriget också. Han var mycket äldre. Han flyttade till Tyskland. Det var ju nära. Liksom. Men hur gick det för honom i Tyskland? Han flyttade, han flyttade på 30-talet till Palestina. Okay. Och 1970, när jag redan var från Sverige, så åkte jag till Palestina, till Israel. Ja. Och fick adress till honom, och han var och det var ju liksom en släkting efter kriget, det var ju helt otroligt, så jag åkte genom hela Israel för att träffa honom. Han bodde i en moshav, och jag kom och plötsligt hade vi inget gemensamt språk, vi kunde inte prata. Det var absurd, alltså min mammas bror, han kunde inte polska. Nej. Han kunde jiddiska och hebreiska. Ja, du kunde inte hebreiska. Jag kunde polska, svenska och engelska. Vi hade inget språk. Så jag satt hela eftermiddagen där och vi liksom skrattade. Hans fru var tysk judinna. Ja. Så vi hade inget språk. Så vi satt mitt emot varandra och skrattade. Sen sov jag där och åkte därifrån nästan. Ja. Var det en besvikelse för dig? Enormt. Chock. Det var både chock och besvikelse. Var han lik din mamma, tycker du? Mycket. Utseendemässigt mycket lik. Jag blev, de hade båda två någon sefardisk. Det fanns en del sefarder som hamnade i Polen. Och de var någon sefardisk påbrå. Så de såg väldigt orientaliska. Man säger. Ja, aha. Men var det några syskon som mördades av mammas? Alla de andra. Och det var hur många? Vi vet fem, att en sex? Bror brändes inne i en synagoga i Tomaszów. Jättekänt fall. Sen överlevde ingen annan. Vi vet inte vad som hände med dem. Från Auschwitz, det är liksom av alla de där 10 000 judar som... som var i Auschwitz innan andra världskriget, så enligt information som jag fick från museum där, överlevde, som de lyckades att hitta, det var 160 av 10 000. Så det är, vad är det, 2%? Jag vet inte. Vad är 1% av 10 000? Det är väl 100. Aha. Och det var 1,5%. Ja, ja. Men det kanske var lite fler, för de kunde inte hitta. Nej, så kan det ju vara. Men du,
Sen föds du efter kriget 49. Dina föräldrar bestämmer sig för att bo kvar. Det var ju inte alla som gjorde det för all del. Nej, men dina föräldrar... Efter kriget, alltså 90% av polska judar dog i Holocaust. Dessutom, va? Ja. Men jag tänkte av dem som överlevde. Ja, men det var ändå 300 000 som överlevde. Och ändå, alltså de flesta av dem som överlevde var inte, de bodde inte i Polen under kriget. Va? Nej. De överlevde i Sovjet, ja. Och en del lyckades överleva i arbetsläger och koncentrationsläger. Ja. Men väldigt många lämnar, mycket snabbt lämnar de, ja. Som du nämnde. En del lämnar 46. Ja. Du har pogromen där i Kelse som pogromen, du har nämnt. Och det osäkerhet i största allmänhet. Och... Men sen finns det väldigt stor aktivitet från olika sionistiska organisationer. Absolut. Det liksom, handlar om att hitta de som var gömda, polska familjer, i kloster. Just det. Och det är liksom halvlegal utvandring pågår hela tiden. Ja. Alltså, genom, men varför bestämmer sig dina föräldrar för att stanna, vet du det? Du sa om den här, om de inte var naiva i 1944. De blev naiva 1945. Och när jag frågade min far sedan, hur kunde ni bli så naiva? Liksom, då, ni har ju sett, ni har ju varit inne i Sovjetunionen. Ja. Ni såg ju. Och då alltid sa de två saker. Den ena, det var hemskt. Ja. Å andra sidan att de ryssar, det var det finaste folk vi har någonsin träffat. Ja. Att man delade med sig av resterna av brödet. Mm. Och det var inte viktigt var du kom ifrån. Så de där, att man hjälpte oss, inte i Uzbekistan, men sen. Ja. När de flyttade. Jag förstår. Så, okay. Och Polen är en del av Europa. Vi kommer att göra det mycket bättre. Så de engagerar sig. Ja, politiskt. Och engagerar sig politiskt på maktsidan, så att säga. På kommunist, polska kommunist. Det är inte långt tid. Nej. Därför att de min mor, hon var redan sjuk innan hon hade någon... långt sjukdom, så hon blir praktiskt, hon får en vad heter det, handikapppension. Ja, okej. Vad kallas det på svenska? Ja. Ja, okej. Men väldigt tidigt, så hon jobbar bara några år efter. Ja, okej. Men min pappa får sparken från jobbet, första jobbet som han gör. Redan 1951 han kommer i, han säger någonting som man inte borde säga. Och hela hans karriär, yrkes, det blir ju liksom neråt hela tiden, så att säga. Och sen jag minns så hatar han den officiella regimen. När vi när det officiella tv-nyheter, som min pappa har en annan version hemma. När de säger att något är ljust, så säger han att det är ljust, det är svart. Han har en egen... När de säger att det är en stor utveckling av fabriker som gör däck till bilar, så han säger nej. Det går inte att få däck. Gå in och försök att köpa ett däck. Ja. Men blir han antikommunist också? Han blir en antikommunist. Mm-hmm. Blir han bitter? Han överger ju en dröm. Ja, men han blir hela sitt liv socialist. Det är väldigt komplicerat. Mm. Okay. Det är mycket, mycket komplicerat. Det blir intressant när han kommer till Sverige och hans föreställningar... socialistiska, det här, han kommer 69, det är ju den djupaste svenska socialdemokratiska staten, det är de guldåren fortfarande. Rekordåren. Rekordåren, och han blir, när han mäts med den
svenska verkligheten. Han blir förvånad, både positiv och... du föddes 49. Vad är ditt första minne? Mitt första minne, politisk minne. Eller ett minne som jag... Nej, jag tänker på när du är liten, innan du blir en politisk tänkande person. Politisk minne betyder inte när jag blir politisk. Det är när politiken tränger i ditt liv. Aha, okay. Det är det. För okay. Att även om du är inte politisk aktiv, så är politiken här alltid i ditt liv. Ja, då missförstod jag dig. Ja, politisk minne. Ja. Det första minne som jag har... där jag kan identifiera året. Det är 1953 eller 4, då är jag 4 år gammal. Ja, då är det 4 år. Och jag ska säga varför jag kan identifiera med det här till året. Mm-hmm. Det är så att jag är med min mamma på semester i bergen. Vi hör ett rum någonstans i polska bergen, alltså. Aha. Vad är det, Zakopane? Nej, det är Rapka. Det ligger några mil utanför Zakopane. Mm. Och så plötsligt minns jag. Absolut, jag minns. Det är ju helt otroligt. Och det kommer in två män i jättelånga skinnrockar. Nu vet jag att det var säkerhetspolisen. Och, och vill absolut prata med min mamma. Och min mamma blir troligen panikslagen. Mm. Och det är bara, hon har mig och de vill prata med henne. Och hon säger, jag måste lägga min son. Och de säger okej, okay, de står i dörren. Det minns jag. Och hon försöker lägga ner mig, men hon är så nervös. Att jag vill absolut inte ligga, utan jag gråter. Och vill inte somna, vill inte ligga. Och på något sätt känner att det är en hotsituation. Ja. Jag håller i henne. Senare berättade hon för mig vad det var för någonting. Aha. En av de mycket högt uppsatta kommunistiska funktionärer. Från säkerhetstjänsten flyr. Från Polen. Uh-huh. Går över i Tyskland till amerikaner. Uh-huh. Han innan kriget, han var gift med en väninna till min mamma. Uh-huh. Som var född i samma stad. Och hon dog i Holocaust. Men säkerhetspolisen vet inte vad som hände med den här mannen. De vet bara att han försvunnen. Aha. De misstänker att amerikanerna har rövat honom och de gör en enorm undersökning. Ja, så det är därför de... De kommer och vill fråga min mamma om hon är säker att den här fru inte lever, för de tror han kanske flydde till till sin fru. Det här är 53. Så det där är men släppte du mamma eller vad hände? Ja, de arresterar inte henne. De bara... Nej, men släppte du? Du höll ju mamma om armen och vill inte... Det kommer jag inte ihåg. Nej, du kommer inte ihåg. Men du kommer ihåg fram tills dess att du var kände faran. Panikslagen. Mm. Mitt andra minne som jag kan identifiera är också politisk minne. Ja. Då är jag 2 år, det är kanske. Ja. Det kanske inte... Då är det andra tiden. Då är det efter Stalins död. Mm. 7 år, då är det... Gomulka kommer till makten. Det är 56 alltså. Det är 56, exakt. Mm. Mm. Gomulka kommer till makten och över 1 miljon människor samlas på det största torget i Warszawa för att hylla honom. Ja. Och det betyder att vi barn läker på gatan. Ja. Det finns inga föräldrar, det finns inga grannar. Alla är på massmöten. Ja. Och vi barn har jätteroligt och vi tänder en mycket stor eld på gatan. Oj då. Och någon hittar en död råtta och slänger den in i elden. Ja. Och jag hinner inte se råttan, så jag tar en...
en metallstång som ligger delvis i elden, delvis utanför. Och jag tänker inte på att den är hur varm som helst. Jag bränner hela handen och börjar blåsa. Men det finns inga föräldrar på hela gatan. De kan ta hand om mig, därför att alla är på. Så jag springer med den här brännande handen fram och tillbaka. Det här är mitt andra minne. Båda två är politiska. Det kan man verkligen säga. Verkligen politiska. Nu förstår jag vad du menar med politiska minnen. Det. Ja. Ja. Hur gick det med handen då? Ja, det blev ingenting. Så. Det finns inget. Det var inte så allvarligt. Men... du brände dig. Du brände dig. Ja, jag förstår. Jag ska bara säga att vi bodde mycket nära Gestapo-kvarteren. Ja. Och när barnen en gång grävde i gräsmattan när vi lekte, så plötsligt hittar vi massor av halvbrända nazistiska dokument som de brände innan de brände. Så nära, man levde så nära kriget. Alltså, ja. Men fick du skäll av mamma för det där med handen? Nej. Jag fick aldrig skäll av mamma. Inte? Av pappa fick jag, men inte av mamma. Var pappa sträng? Nej. Men vad fick du själv för då? Typ? När jag försvann och inte kom på 6 timmar hem. Okej. Och straffet var att lära sig utan till kända polska romantiska dikter. Det minns de tills idag. Det var ett rätt så snällt straff. Det var liksom det här förhållandet var väldigt väldigt konstigt, va? Därför att vi var mycket lyckliga därför att vi hade kusiner. Mm. Det var min mammas syster. Hon hade 4 döttrar. Mm. En där var äldre, men 2 var ungefär i min ålder. Mm. Men alla judiska... Men bodde inte de i Moskva? De bodde i Moskva och sen... Under sen flyttade de, ja. Okay. Mm. De flyttade. Hennes... min morbror träffade jag väldigt sällan, för han var... Han var big shot. Han var big shot, han var aldrig hemma. Han byggde socialismen och kommunismen. Ja. Och det tar tid. Det tar tid. Och tar tid. Han, när han kom hem 2 på natten, så brukade han väcka sina döttrar för att ha en liten stund med dem och prata med dem. Däremot, men vi pratade om din... Mamma och pappa, du fick lite skäll av pappa, men det verkade ändå ha varit rätt så godtyckligt. Nej, vad jag ville säga är hur den här Holocaust var inblandat i den här relationen, eller de runt omkring familjen. Aha. Jag säger att vi hade kusiner. Vi hade inga far- och morföräldrar. Naturligt, men vi hade min mammas älsklingssyster. Hon stod mycket nära min. De pratade alltid jiddisch när de träffades. Men alla bekanta, och vi hade en stor umgängeskrets som var för det mesta judisk. Det var ingen som var lika lycklig. Det var barn i min ålder, födda efter kriget, utan någon som helst familj. Va? Det fanns inga mostrar, det finns inga fattrar. Och när man besökte jag med mina föräldrar, andra likadana, så såg man hur de tittade på oss och hur de pratade. Det minns jag. Ha! Hitler vann inte. Vi var ett bevis för att Hitler lyckades inte utrota judarna. Adam, fyllde det dig med en känsla av stolthet när folk inte sa då, så? Jag förstod inte säkert. Du förstod inte? Nej, det är åren efter när jag utbytte. Vi träffas ju och pratar med de där bekanta, va? Ja. Och de berättar samma, uppväxt utan familj, va?
mycket karaktäristisk, uppväxt utan miljö. Men å andra sidan så var jag bekant till, till mina föräldrar, kallade jag för morbror eller moster. Och alla barn, fast de inte hade formellt en del av familjen, de blev. Du expanderade din familj, kan man säga. På jag vet inte, och vi var mycket nära varandra. Jag umgås fortfarande med dem. Ja. Nu mest online, men det är ju tyvärr så. Men skulle du säga att mamma och pappa på något sätt var, fick ett trauma, jag vet inte om det är rätt ord, eller om de var skadade eller så av sina krigserfarenheter? Alltså, de var inte en dag under tysk ockupation. Det är riktigt. Och det gör jättemycket. Va? De andra som jag känner som överlevde krig, deras, en del bekanta hade vi som gick över ghetto och som gömde sig. Jo. En del som jag kände, deras berättelser, mina föräldrar aldrig upplevde det. Nej. Så det var, den här trauman var kanske, uttryckte sig det att min pappa, att de berättade inte om sina hem. Mm-hmm. I det att min pappa aldrig, det föll honom inte in att visa var han bodde, var bodde min... Nej, just det, du berättade. Min farfar, i det här, det var liksom fullständigt frånvarande. Va? Ja. De var människor utan historia, utan förankring. De kom från ingenstans. Liksom. Men påverkade det, eller rättare sagt Adam, hur påverkade det dig att växa upp med föräldrar utan historia? Jag vet inte. Det var... Att jag var också rotlös säkert. Jag kände mig rotlös. Jag gjorde det. Ja, det är liksom dessutom tillkommer en, eller vad ska jag säga, rotlös, att jag som mjukt in i polsk, eller jag trodde att det var mjukt i den här kulturen, men också specifikt för, som jag berättade, vi fick noll av judisk tradition, noll av judisk kultur. Därför att de själva berättade var den här fläskkorv utanför, utanför synagogan i Krakow. På Jom Kippur. De gjorde inte assimilation i typ att de skulle ta över, jag pratar inte om religion, de var naturligtvis ateister, kämpande ateister. Mm. Så det var noll, vi hade inte julgran. Även i den formen. Vi hade ingen julgran. Vi hade ingen jul. Vi hade ingen hanukka. Det var religiösa traditioner, båda delar. Ja, den ena kristen, båda, den andra judisk. Vi hade inte påsk, vi hade inte pesach. Nej. Vi hade ingenting. Nej. Vi visste att vi var judar. Det var ingen hemlighet. Det fanns. Det liksom, men vi hade inte minsta aning vad det betydde. Nej. när jag utvandrade till Sverige och kom första gången till synagogan. Jag var i synagogan i London och Wien innan, men det var något annat. Ja, jag förstår. Och när vi blev bjudna på Pesach på synagogan, till synagogan i Göteborg, va? Ja. Så blev vi bjudna av en familj för Pesach. Då var jag och tre av mina kompisar som redan kom till Göteborg. Det var första gången i mitt liv som jag deltog i någon. Och det liksom återspeglade sig. De läste långt en text och det första. Och vi bara satt där som idioter. Alla hade samma bakgrund som jag. Och när de vände sidan så de vände så här. Och de alla andra vände så här. Ja, du läste från fel håll. Okej. Okay. Från fel håll. Vi hade och när man i synagogan sa
agitjontef till varandra och så kom en av mina kompisar och sa, här är du. Han presenterade sig med sitt namn och efternamn. Och han sa till mig, här är du, de är alla en familj. Alla heter Gitjontef. Alla heter Gitjontef. Men hur har du förhållit det? Du sa att du visste att du var jude men inte vad det var. Har du tagit reda på det på något sätt? Och hur? Men hur? Jag förstår. Hur? Så genom att läsa, huvudsakligen genom att läsa. Sen blev det ännu mer när jag flyttade tillbaka till Polen, så att säga. Då blev jag helt överväldigad utav det som var... Det genom studier, va? Genom att läsa böcker. Jag läste Holocaust-böcker, läste jag senare i Sverige också. Va? Ja. Och att förstå Holocaust, att förstå den här judiska traditionen, men inte den religiösa. Nej. Den här enorma upptäckten för mig var den här sekulära. Ja. Det är kanske den som jag identifierar mig mest med. Men... Och det förvånade. När vår dotter började gå i Hillelskolan, vi var helt chockade att fanns inte någon tillstämmelse av undervisning i Hillelskolan till just den, jag vet inte hur det är nu, men judendomen som man undervisade på Hillelskolan, det var alltså bibliska historien plus sed och bruk, så att säga. Seder och bruk, ja. Seder och bruk. Jag vet. Noll av den rika judiska litteraturen, noll av den sekulära, som var så enorm rik. Hur, vi pratar ju också om det här med att man för vidare saker från en generation till en generation. Vad har du försökt föra vidare till dina barn? Och just, vad det. Har, just det. Och hur har de tagit emot det? Enormt. De är, du vet, det här väldigt komplicerat situation för att deras mamma är en svensk. Ja. Och deras mamma är mycket mer judisk än jag. Det händer. Det är inte heller ovanligt. Det är inte heller ovanligt. Och mina barn identifierar sig absolut judiska. Alltså. Ja. Vi har ju ofta den här diskussionen är liksom har hela tiden är närvarande, så att säga. Va? Så vi diskuterar, men det är den här judendomen, hur ska jag säga? Säg så här att det som mina föräldrar liksom överlämnade till mig och som jag försökte överlämna till mina barn. Det är det som gjorde att judarna var så aktiva i alla typer av rörelser som efterspråkar jämlikhet, som eftersträvar någon slags godkännande av de liberala värdena, så att alla människor, oavsett var man kommer ifrån, att alla är jämlika, att vi ska bry oss om de som är uteslutna. Att vi ska bry oss om flyktingar till exempel. Va? Jag är själv flykting, jag vet vad det innebär. Jag var flykting i mycket lyxig miljö. Men vad det innebär, och som båda mina föräldrar var genomsyrade. Ja. Så hela den här, det finns många organisationer som jag har träffat till exempel i USA som jag kunde nå. Jag var på en resa för 2 år sedan med American Jewish Committee. Jag vet inte om du känner till dem, det är den största. Okay. Det är den absolut största amerikanska judiska organisationen. Uh-huh. Och jag kände mig som
fisken i vatten med dem. Ah. De hade precis samma värde. Ah. De hade precis... jag berättade hur hemsk den polska nationalistiska regeringen är, och de berättade för mig hur fruktansvärt Trump-administrationen är. Ja, just det. De har hittat... och vi satt runt ett bord och de sa när deras farföräldrar och morföräldrar kom till Amerika, huvudsakligen från Polen. 80% av de amerikanska judar kommer från Polen. Ja. Och varifrån de kom. Och det var som att hamna bland släktingar. Ja, det var din familj. Det var en fantastisk resa. Jag åkte med en organisation som jag stödjer här. Ja. Som gräver, som har ett stort utbildningsprogram. Det är hundratals skolor i Polen är inblandade där. Aha. De stimulerar ungdomar att gräva i lokal judisk historia. Va? Det är en jättestor rörelse. Aha. För att ofta ingen kommer ihåg i alla de där städtel, men de tar dessa ungdomar från skolor och börjar berätta för dem. Fint. Och låter dem gräva, ibland bokstavligen gräva. Att här var det synagogan. Här står det några gravsten. Konstiga bokstäver. Det är en förtegen historia, så att säga. Va? Och de där ungdomar skriver uppsatser om lokalbefolkningen. Frågar de äldsta om de minns någonting. Och så jag åkte med den organisationen till USA, va? Ja. Och där träffade vi dem. Det är det som jag absolut identifierar mig med. Det är inte Israel, det är dem. Det är dem. Säg mig, Adam, det finns ju mycket, vi ska inte kanske hålla på och ta allt för mycket av din tid, men du har ju valt att återvända till Polen, ett komplicerat land med en komplicerad historia och med ett land där så många judar mördats. Hur gick den, hur växte det beslutet fram? Trivdes du inte i Sverige med oss svenskar, eller vad hände? Alltså, grunden till jag kunde återvända var att jag utvisades från det här landet, alltså praktiskt taget. Va? Utvisades? Ja, jag hamnade i Sverige 1968. Ja. Så att det var antisemitismen som jagade mig ut härifrån. Ja. Antisemitismen i form av en statligt organiserad, kommunistorganiserad, så kallad antisionistisk propaganda eller kampanj. Min pappa fick sparken. Vilket jobb var det som han fick sparken? Han jobbade på ett företag som gjorde, det hade mycket fint namn, det var företag för utveckling av teknik inom kärnteknik. Ja, det låter fint. Det låter väldigt fint, men i princip gjorde de sådana här skåp till laboratorier. Okej, och han fick sparken. När förstod du att ni borde lämna Polen, och i så fall när? Det här är ju, du är ju 19 eller någonting sånt där, va? Jag är 19. En del av mina vänner, alltså det här är ju också på tv, i media. Ja. Men förstod du vad som hände? Förstod du att det här brakade ihop, blev ohållbart? Absolut, det var ju ingen som... Det här att det var sionism, det liksom, jag var verkligen inte sionist, så att säga. Men det hjälpte ju inte. Antijudisk. Det var 23 år efter Holocaust. Jag förstår hur de mådde. Hur de måste ha känt. Det florerade en rykten att man... bland judar i Polen att man ska bygga arbetsläger, att vi ska bli utvisade eller att vi ska bli samlade någonstans. Det visade sig ofta att säkerhetspolisen studerade historia. Jag har många vänner som fick höra
att de har judisk påbrå av en säkerhetspolisman som förhärde dem i fängelse. Va? Så att det var massarresteringar av studenter. Jag deltog själv i de där studentoroligheter. Min morbror i protest mot antisemitisk kampanj avgick. Så att familjen kände sig fruktansvärt attackerad från alla håll. Men märkte du att dina föräldrar var oroliga? Uttryckte de någonting? De var otroligt oroliga. De var absolut otroligt oroliga. Men en dag, jag har inte från början... Du vet, jag hade många vänner, jag hade min flygvän, jag var kär, jag var ung. Hon var inte judinna. Nej. Men dagen som gjorde att jag tog beslut av att åka, det minns jag datum, 22 augusti 1968. Aha. Vi var på semester, en stor grupp i tält, tältsemester. I Polen, jag vaknar på morgonen och en stor campingplats är tom. Det var massor med tält och jag hör att folk åker motorcyklar och bilar, alla packar. Vi bodde en grupp och hade en fest sent på kvällen, så vi försov oss. Ja. Jag öppnar tältet och tycker att campingplatsen är tom. Och jag frågar någon, vad är det som har hänt? Var är alla människor? Uh-huh. Och så säger hon mig, har du inte hört? Våra trupper gick och hjälpte tjeckerna. Det var alltså natten, 68. Det var natten av invasionen i Tjeckoslovakien. Dubček. Slutet på Dubček-perioden. Vi hade en transistorradio och vi lyssnade på olika tjeckiska radiostationer som läste resolutioner från fabriker till städ och Dubček. Och sen sa de, nu ser vi de ryska trupper, tanksen närma sig. Det är de sista minuterna av det fria radio i Tjeckoslovakien. Ja. Och mycket riktigt plötsligt blev det signal och sen var det så tyst. Smetana. Aha, Smetana. Som man spelade. Aha. Och då, den... Men vad sa dig, jag förstår inte kopplingen, du är ju jude och du oroar dig för att det blir ingen ändring kampanj. Att det blir ingen ändring i Polen. Att Tjeckoslovakien väckte enorma förväntningar. Okej. Okay. Tjeckoslovakien väckte enorma förväntningar. När vi studenter gick i demonstrationer i mars, det var stora student anti-regimfientliga för frihet, så ropade vi att hela Polen väntar på sin Dubček. Vi levde, och det var det som regimen var mycket rädd. Ja, det är klart, det spred sig. Det är farligt. Att det skulle spridas, att det skulle... Det är därför de använde judespel för att kväva den här motståndsrörelsen bland studenter och intellektuella. Va? Så Adam, efter den här händelsen, hur lång tid tar det sen till att du faktiskt lämnar Polen? Jag lämnar i december. Och det här var september, eller vad sa du? Det här var august, slutet på august. Augusti, okej. Okay. September. Så en tre, fyra månader kanske. Och det var administrativa. Jag gick till holländska ambassaden därför att Polen hade inga formella... Polen har brutit diplomatiska förbindelser med Israel. Och den holländska ambassaden representerade, så att säga, Israel, och där fick man visum, israelisk visum, vilket var ett villkor. Sen gick jag till svenska ambassaden och där fick jag visum. Och då sa jag att jag åker inte dit som turist, jag åker för att stanna. Men nu när du har vänt, apropå hemlöshet som vi pratade om lite tidigare under samtalet, känner du dig hemma nu? Har du kommit hem? Ja,
Vad ska jag säga? Jag vet inte. Delvis ja och delvis nej. Jag är liksom... Vi har ständigt diskussioner med min fru. Jag är 72 men jobbar fortfarande. Okay. Min fru säger, nu är det tid att åka hem. Och hem är det Stockholm. Så jag klampar in i en intern diskussion. Det var inte meningen. Men jag har två barn och barnbarn i Stockholm. Jag har en dotter som bor i Köpenhamn. Jag omformulerar frågan så här. När ni bodde i Sverige, kändes det som att du hade kommit hem då? Du som har känt en viss hemlöshet? Nej. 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 Det var som en enda lång semester. min fru brukade säga att de där 24 åren där har en lång semester från Polen. Alltså, på något sätt. Men innebär det att jag mår bra i dagens Polen? Nej. Därför att Polen har en fruktansvärt nationalistisk, populistisk regim. Därför att den väcker antisemitism, inte på officiell nivå. Men det finns ingen kampanj mot judarna. Men när de börjar förfölja sexuella minoriteter, när de pratar om flyktingar som... Man vet ju att det sen fortsätter. Det finns inget slut. Jag känner objekt för hat och nationalistisk mobilisering är inte judar, men argumenteringen. Ja. De argument som använder, den känner jag så väl igen. Den är alltid. Den är alltid likadan. Det är att utesluta någon från gemenskapen, utpeka honom. Och det känner jag igen. Det är liksom gör att jag mår illa. Och det är halva Polen. Det är den här Polen. Det är, i sista presidentvalet var det 50-50. Och det är exakt där den här relation till judarna är som någon slags prevo. Det är lackmuspapper, tänker du på? Exakt. Det är precis om någon är antisemit så jag kan säga allt det andra han är. Ja, om någon är inte antisemit så kan jag säga en massa andra saker om honom. Det är liksom, och då kan du säga, och de där 50% som inte deltar, som hatar den regimen. I sista presidentvalet var det 0,4 skillnaden. Och den här, de där 50%, det är städerna. Det är polska städer. I kommunal- och lokalvalen har populisterna inte vunnit i någon av de 100 största städer. I Warszawa fick de fruktansvärt stryk. De fick 30%. Relativt vanligt för populistiska partier. Exakt, i vilka stadsdelar. Så jag ska säga att den här resten, det är tillräckligt mycket för att... Och det är hela min umgängeskrets. Jag liksom känner inte en person som röstar på honom. Inte som berättare för i alla fall. Inte som berättar. Kan nog finnas en och annan. Jag jobbar, alltså vi är delägare i ett företag som anställer 1000 människor. Så jag har, det är säkert några. Det vore konstigt annars. Ja, men det vore konstigt annars. Men i alla fall, du kan leva, om du inte tittar på statlig tv, om du tittar, om du kan mycket väl leva och känna dig som hemma. Och samtidigt om jag går till bokhandel och går in till en bokhylla som heter, eller till en bokhylla som heter Judaica. Så jag hittar hundratals böcker från mycket djupa studier av Holocaust.
inte generella, på en kommunal jag nivå. Jag förstår, ja, ja, detaljerade. Just det, varje polsk stad har betalat oberoende studier om judarna i den här staden. Och det kan du köpa, det kan du läsa. Om det är Hanukka så borgmästaren på den största platsen, de tänder Hanukka-ljusen här. Jag gör det inte hemma, men de gör det här. Va? Ja, ja. Det är liksom... det är komplicerat, jag förstår det. Det är väldigt komplicerat. Ska vi runda av, tycker du? Det beror på dig, det är du som leder samtalet. Alltså. Jag satt och tänkte på en liten grej, jag vet inte om den är relevant, det är ett hopp egentligen. Men jag blev nyfiken på, med dina rättrogna föräldrar och sådär, sen i och för sig har de ju, bytte de ju kanske lite politiska. Gjorde du något så kallat tonårsuppror någon gång mot dem, till exempel politiskt? Blev du liberal? Det hade väl varit ett brott. Förstår du vad jag menar? Mm. Ja, jag var mycket vänster i Sverige när jag kom. Ah, ja, precis som dem. Precis som dem, när de redan var... De var, vad ska jag säga, de blev socialdemokrater i Sverige. Ah, ja. Och du blev till vänster om det? Jag var mycket till vänster. Och vad tyckte de om att du tog upp, ja, deras... Min mamma var ju död, hon dog ju väldigt snabbt efter. Förlåt. Ja. Min pappa sa, har du inte lärt av mina misstag? Min syster var rasande på mig. Va? Så ja. Det inkräktade aldrig på familjerelation. Nej, det gick inte så långt. Men det var liksom, vi pratar inte politik. Va? Nej. Det blev bråk. Det blev bråk omedelbart. Ja, omedelbart. Så att vi var familjära nog för att inte prata om politik. Men det går ju inte, du vet. Det är ju... Du verkar ha lätt för att prata politik. till och med dina minnen är ju politiska. Så att... När min pappa blev... min syster var cancerläkare. Jobbade på Karolinska. Så att, hon såg mycket snabbt att min pappa... är sjuk, och hon skickade honom på undersökningar, och hon ringde och sa, pappa har lungcancer, har 3 månader att leva. Och då åkte jag med honom på en semester, och då pratade vi. Det är faktiskt för första gången vi pratade. Men jag var för ung för att prata om familjen. Jag var så dum, förstår du. Jag frågade honom om hans, den här naiviteten, ja, just det. Om han tror på det här med Stalin. Hur kom han? Det fanns ju Moskva-rättegångarna på 30-talet, hur kan det han tro på? Och det var faktiskt enda gången som jag, när han var den, när vi pratade om hans historia. Men han var ändå, han var oförmögen, tycker jag, att göra sin egen... Någon slags summering, eller någon syntes av alla hans erfarenheter. Så att, men man kan ju säga att du gör ju det jobbet åt honom delvis. Du berättar ju hans historia nu. Ja. Och din mammas, givetvis. Din släkts. Jag har givit ut en bok i Polen. Den kom ut i oktober. Men mina barnbarn, och ett av mina barn... kan inte polska. Nej. Så därför är det här samtalet med dig viktigt för mig. Va? Så ja, ja. Ja. Jag hoppas att de pratar svenska. Så att, ja. Även om min dotter säger att du måste översätta din bok till svenska. Till engelska, så att alla. Ja, det är en fin idé. Så att... Och kanske till jiddisch också. Mm. När du frågade mig om jag vill ställa upp, så jag svarade att det är plikt. Och jag tycker det är plikt att berätta allt det. Ja. Inte särskilt om mig, men
Nej, men det märks att det är ett viktigt jag uppdrag jag du har. Alla, som det var så viktigt med din första del som du hade överlevare, eller de Schindlers arkiv. Mm, ja. Det är alla de där dokumenten, det är viktigt att ge vittnesmål. Jag är 72, jag vet inte hur många år, så det, även den här andra generationen är på... Som du hört. Börjar närma sig sitt... Nåja, det kan nog vara ett tag till. Men du, den här lite hetsiga politiska diskussioner mellan dig och din syrra och dig och kanske pappa också. Har den gått vidare till dina barn? Har ni också hårda politiska diskussioner? Ja. Ja? Ja. De håller inte med dig? I en del ja, i en del nej. Du vet, man brukade säga här att det är två polska judar och tre politiska partier. Så att, de behöver inte vara polska ens en gång, det blir ändå tre år sedan. Okej. Polacker säger samma sak, så det är ganska allmänt. En del, vi diskuterar mycket, vi har alltid varit mycket diskuterande familj. Ja. Diskuterar, och vi har olika synpunkter på väldigt många frågor. Så de är absolut inte någon kopior, och det är ju normalt, det är jag glad för. Jag tycker att vi har givit dem just den här toleransen, mångfalden, de där grundläggande, men Gud så viktiga tycker jag. Men ni kan bråka, om vi säger så, bråka, politiskt bråka utan att bli osams. Ja. Är det så? Det är fantastiskt. Ja. Det är väldigt svårt. Men det är liksom, familjebanden är ju, du vet, det är mer mamman alltid. Mamman är alltid mer aktiv. Hon pratar varje dag med dem. Bokstavligen, de sitter då i Stockholm och det är varje, vi vet... Okej, är det klockan 9 då vet vi att det är Julia som ringer. Ja. Och är det klockan 1 så vet vi att det är Agnes från Köpenhamn. Jag är inte så... Men det är daglig kontakt. Alltså. Ja, men vad jag var ute efter, det var just de här politiska diskussionerna som så lätt spårar ur. Mellan vänner eller mellan generationer och sådär. Och som kan bli, det kan bli svåra sår av sådana diskussioner om man inte är lite ömsint och varsam. Men det lyckas ni... Ingen av våra barn sympatiserar med Sverigedemokraterna. Nej, det underlättar. Det underlättar. Det finns många från min emigration perioder som är det, och jag kan absolut inte fatta det. Nej, inte jag heller. De har inte lärt sig. De har varit offer för förföljelser och nationalistiskt tänkande. Ja. Men så att diskussionen mellan mina barn, jag också bråkar med min fru, det är inte bara... Men vänskapligt får jag hoppas. Ja, och samtidigt den har sin gemensamma, någonstans finns det gemensam grund. Det är de 10 budorden. Eller, grunden är väl att man respekterar och älskar varandra. Exakt. Det är väl allt man behöver. Det här som idag man kritiserar, den här, vad heter det på svenska? Politisk korrekthet. Ja, jag vet. Men den är så jättetrevlig tycker jag. För den, okej. Det är som uttolkning av 10 Guds ord. För dagens situation, respektera din nästa. Ja, men det är ju sant, du har ju rätt i det. De tio budorden, det är ju verkligen politisk korrekthet. Exakt. I potens 10. Och det är ju ingen som ifrågasätter de 10 Guds 10 budord. Det är ju en jättebra... Respekterar riktigt. Du inte det? Så vad är det? Och det är en modern tolkning av 10 budord. Ja, jag har inte tänkt på det så, men det är väldigt fint sagt. Och bra tycker jag. Och det är liksom, det är ingenting nytt
Budorden, nej. Ja. Grunden för ömsesidig respekt. Och jag vill säga, på samma sätt som demokrati är grunden för all utveckling. Alltså. Så är det också. Och demokratin, det är respekt för andras rätt och uttala sig. Det är en, att man ska behöva idag påminna om det är otroligt. Alltså. Det är deppigt, men alltså, det behövs. Det är mycket deppigt. Det behövs. Bra, jag är nöjd. Är du nöjd? Man skulle kunna fortsätta länge till. Skulle man det? Vill du lägga till något? Nej, men jag vill... det är gratis, det ingår. Nej, jag vet det. Jag vill inte ha det här som du nämnde, 7 timmars... Nej. Det var väl inte i sträck, va? Eller? Nej, med en paus. Nej, men jag tror att det... Det känns okej. Okay. Det känns okej, okay, alltså. Då tackar jag så hemskt mycket för samtalet. Tack.